Hi everyone, and welcome to my YouTube channel. This will be the first video I put up on my channel, and have fun watching it. Today is for me the really first day of this 2018, because this is the day the car year really begins. And I will be going to the first meeting of the year and meet all other Italian car nuts. Here's my Thinga Beauty. It'll need a quick wash before I go. Not if I really think that it matters that much, because the weather is not that good, but we'll have to get rid of the worst dirt anyway, so just follow me around. And we'll see how this goes today. So, in my beloved Alfa 156, now almost up to 120,000 kilometers. Not bad, not much for a 14-year-old car, and it's in a great shape. I'll show you more about it later on, but I'm gonna just put my homebrew dash cam up and then we'll get going. Have fun. Flera veckor har pågått utfrågningar av målsägare och vittnen. George Pell nekar till brott. Från klockan 9 nu hoppas Trafikverket att problemen i tågtrafiken på Södra stambanan ska vara lösta. En nedriven kontaktledning mellan Lund och Hässleholm har orsakat förseningar och inställda avgångar sedan igår kväll. För att lösa den vattenkris som råder i Kapstaden i Sydafrika kommer nu förslag på att bogsera ett isberg från Antarktis till Sydafrika för att där smälta ner det till Det gör ganska stor nytta.
satt och pratat i telefonen. Ha en jättebra dag, Ulla-Britt. Tack så mycket. Hej! Hej, hej. Och strax så tävlar vi vidare med landskap mot landskap. Just nu är det Eva Johansson från Västerbotten som sitter där uppe på toppen och tittar ner och har ungefär en, kan det bli 9 900 000 människor som jagar henne.
sålt. Har du fjärrlyft eller? Har du kört? XD, det är ju din gamla T-sitta ju. Eller? Det är väl bra. Går det bra? Ja då, regnat så gick ju lite lättare. Det är mycket bättre. Så. Vad vill du ha dem Maria? Mössa. Ska med här nu? Vad är det frågan om?
Alfa. Ja.
Vad gör du? Där borta sitter två gula. I garaget på landet. Jag ska ju stå här. Så har jag den här. Äntligen har du en massa gula viner. Ja, jag måste inte på föräldrasidan. Så var det nog nere i det. moms och grejer. Och frakter, alltså då är det snart upp till 6 miljoner. De hade en sån här till Småland i